Tjena! Idag tänkte jag ge en liten snabbkurs i hur man lodar djupet. För att loda djupet och fiska nere vid botten, det är lite A och O för att lyckas med sitt fiske. Framförallt om man vill fånga braxen eller sutare eller andra arter som äter nere från botten. Så jag har ett wagglerflöte här, jag har några tyngder på linan där och detta flötet är ju i ordningställt sedan tidigare. Så vi ska se hur det ser ut när jag släpper ut det i vattnet och det bara står så som det ska göra. Där ser vi hur det står när det är normalt nedtyngt. Ni ser att tyngderna drar ner flötet ända ner till den där svarta kanten som är under det orangea. Så. Sen när man lodar djupet så handlar det ju om att ställa in flötet på det djupet så att kroken hamnar nere på botten medan flötet ligger på ytan. Och för att loda djupet så behöver man lodsänke och då finns det två varianter att köra med. Antingen kör man med en sån här som ser ut som en Pac-Man som man klämmer runt kroken liksom. Funkar bra. Det finns en annan variant som ser ut som ett vanligt bottensänke men med en korkplatta i botten. Så där trär man kroken igenom och sen fäster man kroken i den här korkplattan i botten. Och det är den jag ska använda här. Det spelar egentligen inte så stor roll vilken man använder. Så sitter den där. Och titta nu vad som händer här. Nu ser ni ju att djupet är inställt på mindre än 1 meter. Och när jag släpper ner det här nu så försvinner flötet ner under ytan. För att tyngden drar ner flötet tills tyngden står på botten. Så nu kommer ju flötet att stå rakt upp 1 meter från botten. Det är nu man börjar flytta liksom de här flötesstoppen uppåt på linan. Så att man ökar avståndet mellan tyngden och flötet. Och så eftersom jag har fiskat här innan så vet jag ungefär hur djupt det är. Så jag chansar lite sådär. Och nu kanske ni ser att det är över 1,5 meter djupt här. Så vi släpper ner det här och testar. Och så släpper vi ner det. Så ser ni där att nu sjönk inte flötet. Det betyder att sänket har landat på botten och drar inte ner flötet längre. Lyfter jag sakta här så känner jag när jag börjar få tag i flötet eller i tyngden och det är precis där. Men jag ska inte fiska så här nära land, jag ska fiska lite längre ut så jag kommer att kasta ut där. Där kommer jag att fiska ungefär. Och då kommer inte flötet upp. Och det betyder då att då har jag inte dratt tillräckligt djupt. Utan nu är det så att sänket ligger på botten. Flötet drar sig mot ytan men når inte riktigt upp till ytan. Så därför måste jag flytta det. Men nu vet jag, nu är jag ganska nära så nu flyttar jag inte så långt. Jag flyttar knappt en flöteslängd. Och så ut med det där igen. Och nu landar sänket på botten. Kanske ni ser det där ute. Jag vet inte om det syns med den i kameran men tror jag kan zooma in det lite grann. Så flötet står på botten eller tyngden står på botten. Flötet har gått upp till ytan. Och nu ser jag ju att nu är hela det gula uppe också. Det betyder att även mina sänken ligger nere på botten. Så därför vevar jag in igen. Och så ser vi här att de sänkorna som är där och så är
själva lodsänket där. Även de här sänkarna låg på botten nu. Så då vet jag att jag kan flytta flötet tillbaks lite grann ner på linan. Så gäller det att pröva sig fram till man hittar var djupet är. Oj. Och då kan vi konstatera att djupet är ganska exakt där. Och tittar ni ut där nu så är det precis så att flötet kommer upp. Så nu har jag hittat liksom, nu står lodsänket på botten, det betyder att när jag börjar fiska sen så kommer kroken att vara på botten. Men de där haglarna som sitter ovanför, de kommer att vara lite strax över botten. Sen innan jag börjar fiska, när jag har lodat in djupet, så brukar jag fästa kroken i den första spöringen. Spänna upp linan och så räknar jag hur många ringar upp djupet är med den första där. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7:e ringen är flötet vid. Och sen om man fäller upp flötet så är det 8,5 ring. Men det är mer så. Om flötet ändrar sig, om djupet ändrar sig av någon anledning för att fisk simmar in i vass eller vad det nu kan vara, eller att man håller på att experimentera fram och tillbaka med olika djup, så vet man var man börjar i alla fall. Så nu är det klart att köra igång med. Ett knep som jag tänkte jag kunde dela med mig av är när jag lodar djupet, så har man ju ett lodsänke på kroken sådär. Och när man kör med ett vanligt wagglerflöte så är det ju bara fäst liksom i botten på flötet så att antennen hänger lös där. Och när man kastar ut det och ska loda, så kan det vara lite svårt att få det exakt och så. Framförallt när man drar då. För när du drar och det bara är fäst i botten på flötet så sjunker ju flötet. Så brukar jag göra så här att jag tar flötestoppen och så tar jag linan ovanför flötet och så bara gör jag liksom en ögla på den. Och snarrar åt där. Då hänger flötet helt rakt längs linan. Och när jag då kastar ut och sen lyfter liksom spöet så här efter, så kommer liksom toppen upp först. Så då kan jag liksom känna mig för lite grann var botten är på ett mycket enklare sätt. Ja, har vi nu ganska bra djup. Då vet ni nu hur man lodar djupet, så nu är det bara att ge er ut och testa på det otroligt roliga flötesmetet efter till exempel sutare. Och här kommer 2 filmer som jag har gjort tidigare om hur jag gör när jag metar sutare.